Ja, välkommen till en video på kanalen. I den här videon tänker jag visa mina OBS settings till det är många som har frågat, så jag tänker göra en sån video. Men innan vi startar så vill jag bara säga, ifall de här settingsen inte är lite funka för era datorer, så får ni testa egna, för att de här settingsen är de bästa för min dator, så att jag kan inte lova någonting om ni har exakt samma. Vi kan börja på allmänt. Jag har själv på språket svenska, det kommer underlätta mycket ifall ni kollar på den här videon nu. Sen är temat på svart, bara för att jag tycker det är lättare än att ta liksom vitt, kolla. Det är lättare att se som. Men det är alltså, det är ingen skillnad liksom, om du fattar. Och sen söker jag efter uppdatering. Det kan vara bra att ha i ifall det kommer en uppdatering till programmet och liksom, ja. Sen på ström måste du ha strömtjänst på. Och sen om du streamar på YouTube måste du ha YouTube i. Ha stream på Twitch, på Twitch. Och så eller något annat, så ändrar du bara här, okej. Och sen server, primary YouTube server måste du ha på. Och så sen din strömnyckel här måste du i den. Jag klipper in ett litet videosnitt här där du kan se hur du får fram din streamkod. Okej, så här kan du få din strömkey. Klicka på Studios längst upp i ditt högra hörn. Klicka först på din profil, sen på Studios. Sen kommer du hit, klickar på Livestreaming. Ojsan, PRB boys. Okej, okay, så ja boys. Klicka på Livestreaming här uppe. Sen när ni väl inne här i själva Livestream där du kan ändra att här är strömnyckeln. Så att när du väl vill få fram din strömnyckel, klicka på visa då. Den här nyckeln får du inte ge till någon, för då kan de streama på ditt konto. Så klicka på visa och sen kopiera du. Ifall du råkar visa så finns en döljarknapp just bredvid när du klickar på visa. Så att då kommer du kunna resetta liksom. Okej, sen på utmatning, då måste du på strömning, jag har själv på CBR, det borde ni också anta. Sen har jag bytt hastighet 5000. Och sen har jag två här, standard på förinställning har jag standard, profil, main, nivå har jag auto på. Och sen har jag bara iklistrar, jag vet inte vad jag gör ändå. Men, ja. Sen GPU har jag på 0 och så bilder ut och har jag på 2. Sen på, ifall du ska spela in en video nu, inspelning, här kan du ändra vart du vill att liksom videon ska komma. Det kan vara ett bra tips, annars kan du inte hitta videon kanske. Den måste vara 1920x1080, det är det bästa. Det är väl mest det, alltså standard typ. Och sen på ljudet, då har jag 64, 64, 64, 64, jag har 64 på allting. Sen inne på ljud här, har jag 48 här längst upp. Och kanal har en mono. Jag vet faktiskt inte vad skillnaden är, men ja, ni kan testa vad ni tycker är bäst. Skrivbords ljudenhet har jag på den här. Skrivbordsljud har jag disabled på 2an. Och sen mikrofon extra ljudenhet har jag på mina hörlurar. Jag har hörlurarna för att annars kommer inte ljudet någonstans, så att ni, då måste, här ska ni sätta på er alltså hörlurar där ni vill ha. Ja. Och sen har jag disabled på de här två, sen har jag snabb på den här. Här nere har jag inte ändå någonting, så att sen här på video har jag grundupplösningen är 1920x1080. Sen utdatupplösningen har jag på 1280x720. Så ja, jag antar jag gillar den ganska mycket. Och den här, där det står 32 prover. Jag vet inte vilken jag tycker man gillar, alltså jag gillar mest. Men ni kan själv testa om ni gillar 32 eller den andra. Så det är bara ändra och kolla liksom. Sen på vanlig bithastighet har jag på 60 för att det är nice, så alltså, ni borde också ha det. Kortkommandon behöver ni egentligen inte sätta någonting på den där om man ska så här, stoppa inspelning och starta inspelning. Men jag vill inte ens ha det, så att jag tar på. Men det finns allt möjligt här, så ni bara stänga av ljud, kan man klicka på keybind till exempel. Så det är väl nice.
Och avancerade inställningar har jag faktiskt ingen aning om, men här har ni det i alla fall som ni kan se. Det där var nog allt för den här videon. Hoppas ni tyckte om det här. Ifall ni vill ha mer videos, kanske till exempel om jag visar alla mina skins och Fortnite settings och allt sånt där, så är det bara att kommentera vad ni tycker jag ska ladda upp härnäst. Så syns i nästa video eller stream. Vi hörs.